Nytt av världens största touringcar-mästerskap, Swedish Touring Car Championship. Det är rött ljus och teamet är väl samlat och ner på startbrakan. Och så slår de till grönt där och där går starten. Och så är det då Rosenblad längst till höger, Mäken till vänster. Och så är det Brunstedt och Mört. Och det är Rosenblad som bromsar senast. In i chikanen kommer Rosenblad alldeles före Mäkenen. Och så har vi Brunstedt och så Mört. Och så har vi Stefan Lindberg och så en massa norrmän på väg upp då, genom Nyhemskurvan. Och så krokar de ihop. Båda Volvo-bilarna slår ihop med varandra. Janne Flash Nilsson och Edman. Det är ju precis detta som inte får hända. Det är kört. Ja, Jan är inte medveten om att hela bilen har gått sönder när vi tittar på Brunstedt. Här kommer reprisen. Vad är det som händer? Ja, jag ser man här och Edman försöker svänga in här. Får inte plats. Flash får inte utrymme här. Och sedan så åker Planschelman ihop. Här ser vi igen från Jannes bil. Oj, oj, oj. Men det finns ju ingen plats för Jan att komma förbi där. Ja. Det är svårt att fatta beslut i 170 km i timmen. Det kan inte bli rätt varje gång. Men det är alltjämt Kalle Rosenblad, bosatt i London, som leder. Kalle som är van att köra Ferrari, Le Mans och andra tävlingar. Men han är ivrigt uppvaktad utav Pontus Smurt på andra platsen. Så Karin Mäknen. Men Janne Flash Nilsson ser inte upp. Han kastar sig förbi nu. Både en norrman, det var Tvete där. Och sen så var det Andreas Bergman också då, en estländare. För att ta sig tillbaka upp i fältet igen. Men det är Kalle Rosenblad ledning med sin Nissan Primera. För då Pontus Smurt i den andra Nissan. Och så har vi Brunstedt till höger och så Mäkinen och så är vi ute på ett nytt varv igen då. Och det är kul att Brunstedt hänger på så in i bänken. Och Janne har tagit sig upp nu till mäster själv, Stig Blomqvist, i sin Cosworth-trimmade Ford. Och så på samma ställe, och så smäller de igen. Janne Flash Nilsson, aggressiv förare, sa Jens Edman. Och då ryker de hela bilen och mäster fixar en snyting där. Upp genom Peggenkurvan och mot Bettan Valley är de på väg igen då. Vi åker med Janne Flash Nilsson, men det gungar betänkligt där. Här ser man, oj, Flash han sladdar här. Tittar man på ett vänster bakhus så såg det lite besynligt ut. Och hans Super 40 förvandlas till Sveriges snabbaste gräsklippare. Ut i åken blev det. Och men det såg otäckt ut, titta på reprisen här nu. Bakhjulet står ju helt åt fel håll. Och det här är ju det som kunde hända nu sist då när Klellan blev tibonad. Han kunde fått mäster rätt i sidan där. Men han klarade av det och det var väl roligt. Vi tittar på Kalle Rosenblad igen då. Le Mans vinnaren när Pontus Smurt uppvaktar på insidan. Tätt, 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 sida vid sida. Backspeglarna krossas mot varandra. Och så åker trimmet också. Mäknen går upp då istället framför Kalle Rosenblad. Ja, nu kommer jag in. Var är du någonstans? Vad har hänt? Vänster bakhjul hänger. Ja, vi följer Mäken ändå och så Edman på tredje plats efter Pontus Smurt. Och så Kalle då med trimmet som står rätt upp i luften. Synd om Kalle att det inte fungerar, men jag tror inte att det ser inte fult ut det här. Det är det inte. Här kommer Mört på insidan och sen krokar nog i så sliter bort påfångaren fram. Ja, precis. Mörten är uppe på första plats och så Edman som har gått förbi Mäken på andra plats. Jens Edman då, 21-åring från Vimmerby, som har fått äran att köra. Och så Peggen rätt in i sidan på Rosenblad och Peggen åker av och Rosenblad åker av. Det är ju för trist för denna Per-Gunnar Andersson att han inte får visa sin hemmapublik vad han går för när han är så oerhört duktig. Här kommer reprisen. Här får vi se här. Ser Peggen kör rakt in i Rosenblad här. Men han har ju plats och titta på framhjulet. Höger framhjul fladdrar åt alla håll. Gick det sönder innan tror du? Ja, det är tveksam. Möjligt. Men det är ju bussigt tänk i alla fall. Här får vi igen. Inifrån Peggen och det går rätt ut där. Alltså, kan det vara en hem från förra racet när de hade sin lilla batalj då också? Nej, ja, de är för proffsiga för det. Ja, jag tror det. Ja, vi är tillbaka till racet igen. Innebär att alla åker upp en plats när Mattias Ekström passerar förbi då. Sen så är det Bakayev som har sin fight med Stefan. Och så sladdar de av båda två, men de krockar inte. Bakayev åker av, Stefan fixar, han fortsätter. Fullt med damm, sand, gummi och lera på banan. Och vilket race det här är. Det är så att man tar inga fångar. Här kommer Lindén då som skjuter en kanon. Han har Thomas Johansson framför sig. Och så Kristoffersson också på baksidan, ner mot Ginskurvan. Döpt efter de vackra blommorna. Här kommer reprisen. Ja, här ser man. Georg får en sladd här. Stefan Lindberg försöker klara sig ifrån det. Kan hålla sig kvar på banan med Georg åker rakt av. Som en tango designad av Birgit Kullberg. Grattis förresten Birgit. Hoppas du tittar här på programmet. Vi är tillbaka i racet igen. Vi har Kristoffersson och så har vi Thomas Johansson. Noters förföljare som faktiskt har fått riktigt snurr på grejerna nu. Med tjuvkopplade bilen som han har. Och så är det Lindén som trycker ut Kristoffersson i gruset. Ja, frågan är vem som är din värsta motsvarare. Ståndare, är det teamkompisen eller de andra bilarna? Men Kristoffersson är van vid det här. Som han är fabriksförare i Ingolstadt för Audi Rallycross. Europamästare, talangfullt, tar sig tillbaka ut på banan igen. Och så är det fullt skatt. Men det är alltså
här ser vi igen. Ja, här ser man hur Lindén låste hjulen och trycker ut Kristoffersson. Fanns inget utrymme och han försöker klara sig ut på banan igen. Men den här gången är det bra med fyrhjulsdrift. Vi ser det igen och det var alltså Thomas Johansson framför där. Oj. Det roliga med de här bilarna är att det låter som att de har gått sönder även om de är hela. Ja, det är otroligt ljud. Det slamrar och skramlar som aldrig den skulle göra på min bil, skulle lämna in den till service. Och så är det Lindén eller Jens som är uppe och uppvaktar Pontus Smurt. Oerhörd prestige. Och så Mattias Ekström bakom då. Tre stycken 20-åringar, alldeles färska, som leder detta det tuffaste av alla mästerskap i Sverige. I de här otroligt trimmade bilarna, i dessa våldsamma hastigheter. Och är det inte detta som har jobbat för allihopa, att få se dessa unga killar. Jens Edman, Pontus Smurt och Mattias Ekström i ledningen för det här. Helt otroligt. Var ska det sluta någonstans? För ni vet väl att motorsport är Sveriges framgångsrikaste sport genom tiderna vad gäller världsmästare och guldmedaljer. Och så är det då Ekblom som uppvaktar Brunstedt. Gå förbi där, du åker med Brunstedt. Och så har vi Thomas Johansson framför i den andra veckan. Och framför honom Mattias och så Pontus Smurt längst fram. Och allra längst fram då så är det Jens Edman. Ja, säg något. Ja. Det här är tufft va. Vi ser Mört, han försöker försvara sin placering här. Och de trycker på stenhårt och han går förbi där. Okej. Och Ekblom vill haka på det men kan inte klara av detta denna gång i alla fall. Ja, jag undrar vad han tänker, Fredrik Ekblom, denna superrutinerade chaufför, bara 27 år gammal. Han har de här i förhållandevis då ungtupparna framför sig. Ligger och avvaktar som ett lejon där bakom och väntar på det minsta misstag. Då hugger han till direkt, Fredrik Ekblom, som håller sig stressad om nära, byter sida. Och sida, ja, Mattias och Pontus är precis sida vid sida. Och så är Fredrik Ekblom i mitten då, ner mot chikanen. Hur ska det gå? Vilka ska få plats? Vem är fegast? Vem rosar först? Ja, det gjorde faktiskt Pontus den här gången. Frågan är hur han har med sina däck. Båda passerar Ekblom andra plats när vi åker med Jens Edman. Rookien, han kör sitt fjärde race. Han kom tvåa i första idag och leder just nu det andra racet. Helt otroligt, Sven Frindelius. Ja, det här är stenhårt. Han ger allt. Ja, och där är alltså Ekblom förbi Mattias också då och som sagt var uppe på andra platsen. Och det innebär att just nu så tar Fredrik Ekblom tillbaks ledningen i mästerskapet som han förlorade efter första racet. För då var Janne ledare ett kort tag där, en och en halv timme ungefär. Det måste ju varit svettigt för Fredrik. Men det är alltså Pontus och så hade vi Brunstedt där också. Och så stannar Mattias Ekström. Mattias Ekströms Ford har lagt av, ser ut som ingen fart alls där. Men det har Jens Edman med en gul blutt där på rutan när han går i mål och vinner detta, den åttonde deltävlingen i The Swedish Touring Car Championship. Helt otroligt, 21 år sedan körde JTCC bara för några veckor sedan. Jens Edman, Fredrik Ekblom, Pontus Smurt, Janne Brunstedt, bra Janne Brunstedt och sen Lindén då på femte plats. Och överlycklig är man i Volvo-teamet där. Till och med Karin Larsson som är tävlingschef på Volvo jublar och hoppar högt.